كان هو بسرعة دايما Vi har ett väldigt viktigt meddelande som måste ut här. Ägaren till en röd BMW THC 144 måste flytta bilen omedelbart, annars kommer det bärgning. Röd BMW THC 144. Fantastiska somaliska danser. Tack ska ni ha. Jättehärligt. Ett inslag från Afrika. Nu ska vi inte bli så långt bort igenom till nästa inslag här, utan nu ska vi hålla på hemmaplan. Här ska det nämligen bli svensk dans, så det ryker om det. Här kommer en representant. Det är från västkustdansarna. Lars Liljegren. Ja, vi får